Tjena, jag stod i sängen i alla fall fast jag inte fick. Men nu gör vi något annat. Vi hoppar ut genom fönstret. Det var ett nice ställe. Nej. För jag tycker att det går lite för fort. Jag stannar inte när jag vill att han ska stanna. Men nu ska vi gå in på stan. Oj, jag snubblar. Nej, men jag vill inte flyga iväg med de här nu. Okej. Ja, det funkade. Ja. Ska vi hoppa? Hoppa! Ett enda hopp. Är du där och sover i skuggan? Kanske för att du ville sova i solen? Men finns det ingen sol? Alltså, vad konstigt. Hur kan den där skina? Det är ju ingen sol. Det är ingen sol på den sidan. It's no sunshine. On the other side. Här var det sunshine. Jag fattar ändå inte hur kan de skina fast inte sunshine. Åh jävlar, hur kunde det vara en bil där? Okej. Inte på se mig nu. Hej då! Ah, hörde ni? Är han död? Hur kan han överleva det? Han föll ifrån ett sånt där höghus. Jag trodde han var död. Dunnunnunna! Okej, nu är det annat. Hej då! Kan jag gå in i affären? Hallå? Jag får inte gå in! Här får jag gå in. Oh, find some money to buy hats. Okej, hallå? Jag har tyvärr inga pengar så jag kan inte köpa hattar. Jag har... Oj, jävlar! Det var nära att jag dog. Gatlyktan! Jag måste rädda lyktan. Inte köra över lyktan. Hörru. In hotell, alltså det. Och så är det typ homosexuella och Putin han hatar ju homosexuella. Så put in hotell. Ja, det är ett hån av Putin. Ah, shit. Oj. Ursäkta mig. Och det här var ju på ett hotell, då måste jag uppföra mig ordentligt. Hej, är det här man bokar rum? Och där sitter du i din, där är datorn när man har bokat rum. Varför måste jag, nu på hotell, då måste man uppföra sig ordentligt. Nej, men det är ju en sån. En tredje fick jag nu. Men... De får reta till att det här själv. Jag skiter i det. Hej du. Mr. Creature. Ja, jag är ingen vanlig. Oj! Jag försöker komma in och se vad som finns i rummen. Hehehe!
Men jag avslutar med att jag så slickar på en platt.